här videon. Idag har jag bagat första vloggen i Grekland. Men den här kommer heta vlogg i Kreta. Kommer den här heta. Jag kommer klippa lite annorlunda. Jag kommer köra intro lite annorlunda. Jag har inte gjort intro än, men jag kommer köra intro snart. Ja, och det är inte så mycket som man behöver veta just nu. Jag har bagat som ni ser här. Och nu är jag här i det här sovrummet som mamma och pappa har. Här lite grejer som mammas grejer. Och sen där är köket. Och sen där bakom är så stökigt att det inte vi ska visa det. Vi kan visa lite. Här bara lite smått här. Så flinger sig lite, men ja. Det ska komma 10 vloggar. Sen kommer jag köra vloggar på flygplanen. Jag tänker inte köra vloggar till Kreta, för att det är jobbigt. Va? Alltså. Det blir så jobbigt då. Ja, men nu ska jag börja göra vloggar och så. Och filma under vatten, lite såhär. Men det är inte världens bästa, jag kommer filma med min GoPro under vatten. Så att det kanske blir lite dåligt. Bilkvalitet. Med GoPro istället för den här. För den här är mycket, mycket bättre. Så det här är 19-kamera, en systemkamera. Kan ni se här. Här är den här. Ja. Men ja, det är det. Gilla den här videon. Tumma upp den här videon. Det är väldigt glad. Och sen kan ni gå in på Victor's Niklas Gaming. De ska snart lägga ner, tror jag. Jag vet inte, jag ska fråga Niklas om det på Facebook. Facebook heter Linus Wahlberg med 2L. Med stort W och stort L. Och mellanslag mellan Linus och Wahlberg. Och sen på Twitter heter jag DJ. Mellanslag stort L Linus. Heter jag där. Och sen på Instagram heter jag med allting smått. Heter jag Linus 11 Wahlberg. Inga mellanslag mellan Linus 11 och 11 mellan Wahlberg. Inga mellanslagare och jag håller på att snubbla nästan, men ja, det är inte så mycket som man behöver berätta. Nu fick jag solen i ögonen, det var inte så skönt. Ja, men gilla den här videon, bla bla bla, och vi ses i nästa video. Hej då!